Jag tror inte att folk kommer märka det första gången de lyssnar på det. Men jag vill gärna få in en subtil känsla av att fånga sommaren. Nej, men det jag tycker är så speciellt med den här låten är ju den här slingan som har följt med oss i tiden. Och nu får jag äntligen göra min egen tolkning på den i en popversion 2020. Doften av dig sitter kvar.